Välkomna hem till mitt vardagsrum igen. Nu är det kväll. Ni kanske ser att det är helt annorlunda ljus här. Klockan är nästan 9 och jag måste bara göra någonting för att kunna sova ordentligt idag, känner jag. Det kliar i benen. Jag har varit ute och gjort saker, men jag har liksom inte rört på mig ordentligt på hela dagen. Jag vet inte om ni känner igen er i det, att det kan klia i benen på kvällen så att man bara skulle vilja hoppa upp och ner eller göra någonting för att få lugn i dem. Så jag tänkte göra lite sådana saker för att få någon ordning på mina ben. Men också för att få ihop kroppen, för att skapa lugn, för att skapa närvaro och för att kunna släppa spänningar, släppa dagen som har gått. Så det blir en kort serie. Det blir det, jag ska inte hoppa upp och ner, även om jag behöver det för mina bens skull. Det finns andra saker man kan göra. Så häng med mig på en liten kort sekvens bara för att varva ner, slappna av och kunna sova bättre. Och så ska jag ladda upp den här imorgon och då kan jag också berätta för er om den funkar eller inte. Vi kör. Så vi sätter oss, landar på våra sittben, blundar. Och bara känner hur det känns att finnas. Och känner vad i kroppen som behöver uppmärksamhet. Mina ben, som sagt. Ryggen är inte heller jätteglad. Hur känns det hos er? Tankarna där snurrar såklart en himla massa saker, allt från morgondagens planering, pappa som fyller år, gammal som han är och allt möjligt annat. Lyssna till era tankar lite grann. Och så känslorna. Konstigt nog så känner jag mig ganska lugn. Det är inte känslorna jag behöver jobba med nu. Men för er kanske det är på ett annat sätt. Känn efter. Då vet vi vart vi startade den här lilla klassen. Hitta era lås. Rotlåset. Maglåset. Halslåset, byxorna och landar igen på sittbenen. Så gör vi några cirklar. Följer andetagen. Byter plats på fötterna, byter håll. Jag känner om det är någon skillnad på att ha fötterna annorlunda. Och på att gå åt andra hållet. Landar i stillhet, känner om det behöver göras någonting och kommer sen över till malasana. Alltså en djup squat. Vi har tårna lite utåt och landar på våra hälar. Går inte det att landa på hälarna här, så rulla ihop mattan under er eller ta någonting annat så att ni får en liten höjd under hälarna. Men kan ni få ner hälarna så har de nere. Och så försöker ni känna att ni har kraft och studs i benen här. Det var ju det vi skulle jobba med nu. Känslan är att vi nästan bara skulle kunna skutta iväg här. Den kraften har vi i benen. Så vi säcker inte ihop, vilket är väldigt lätt. Och faller inte in heller, utan vi försöker ha kraft i hälen. Längd och lyft i ryggen samtidigt som vi sjunker ner med rumpan.
Så vi jobbar med våra ben hela tiden. Kan gärna skifta tyngden lite grann från sida till sida. Och fortsätt hitta längden och bredden i bröstet. Så placerar vi händerna i golvet. Andas in, sträcker upp ena armen. Och andas ut, sätter ner den igen. Kvar med kraften i benen, andas in. Andas ut. Känn era hälar, andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Kommer ihop lite grann med fötterna. Ställer dem så att vi har dem höftbrett isär. Kommer upp och lägger magen på låret. Jag kan stå i sidled istället. Lägger verkligen magen på låren och kollar så fötterna är helt parallella. Det brukar vara så att de vill in eller ut med hälarna. Men gör dem helt parallella. Stå tungt på hälarna. Vi känner att vi har en massa kraft i benen här. Lyft naveln av låren. Så vi har längd i ryggen. Nyckelbenen strävar uppåt framåt. Och så slappnar vi av i nacken och armarna och axlarna. Så vi fortsätter sträva framåt med nyckelbenen. Vi har massor med kraft i benen. Igen känslan att vi nästan skulle kunna hoppa iväg här. Men vi slappnar av. Och bara hänger med nacke och axlar. Och här får ni gärna stanna en stund. Det här är en jätteskön position. En enkel framåtfällning. Men ändå ett sätt att sträcka ut i baksida lår, i ryggen, i nacken. Samtidigt som vi jobbar lite grann med benen. Så flyttar vi ihop våra fötter. Så vi sätter både hälar och tår ihop. Försöker sprida ut tårna. Vi tänker här. Sprider ut tårna och gör fötterna stora. Så böjer vi igen på knäna. Låter magen först landa på låren och sen lyfter vi upp den därifrån. Så andas vi in, sveper armarna upp. Och andas ut och stannar här i Utkatasana. Vi suger in naveln. Vi ser till att vi har massor med kraft i hälarna. Tänk att vi förlänger baksidan. Woho! Förlänger baksidan av benet så knät vill fram och rumpan vill bak. Samtidigt som vi också förlänger från svansen till nacken, lyfter upp bröstkorgen och förlänger armarna längs öronen. Det här är guld för de där rastlösa benen. Det här får de jobba hjärnet. Samtidigt som vi också andas. Så här rusar en massa blod till benen. Men vi jobbar också med överkroppen. Andas in. Andas ut. Och vi plågar oss lite genom att hålla här ett tag. För det var ju det vi var ute efter. Att få bli lite trötta i benen. Och få jobba med dem. Sen andas vi in för länge. Andas ut och fäller över igen. Behåller kraft i benen. Men släppnar av i rygg och nacke. Håller hälarna pressade ner i mattan. Håller magen lyft av låren. Så andas vi in en gång till. Och andas ut. Om det går så sträcker vi lite på benen. Hänger lite längre, lite djupare. Går inte det så behåller vi benen böjda. Så här jobbar vi mindre med låren. Och får ännu mer stretch i baksidan av benen. Om ni kan ha helt raka ben. Kanske flytta händerna i linje med tårna. Varsågoda. Annars bara stannar ni. Där ni var nyss. Så andas in, tittar upp. Och andas ut, kliver tillbaka till en nedåtgående hund. Fötterna sittbensbrett isär. Händerna axelbrett och spretar.
Fortfarande har vi kraft i benen. Längd i ryggen. Kan ni pressa ner hälarna, gör ni det. Annars har ni böjda ben men ändå starka ben. Förlänger på inandning. Fördjupar på utandning. Andas in, lyfter höger ben mot taket. Andas ut och håller tre ben tunt. Andas in. Andas ut. Andas in, kommer fram med knät mellan händerna. Och andas ut, landa med det bakre benet och plattar ut det. Så kan ni tänka nu att ni vill göra era höfter parallella så gott det går. Och tänk att vänster höft vill ner nu och träffa vänster häl. Andas in, lyfter och breddar nyckelbenen. Andas ut, fortsätter hålla magen stark. Är ni vana, har yogat mycket, kan ni flytta fram hälen. Och istället jobba ner med höften bakom hälen. En variant av duvan. Som sträcker ut en massa i höftböjaren på vänster ben för mig nu. Som också sträcker ut hela vägen runt här, sätesmusklerna. Och som gör att vi måste jobba med tyngdkraften. Och också försöka släppa taget. Känner ni att ni vill det så kan ni vandra framåt med händerna. Och sjunka ihop över det här främre benet. Andas. Och landa. Här kan ni också stanna en längre stund om ni vill. Den här positionen eller varianter av den används även i yin-yoga. Då stannar man ju flera minuter i varje position. Men ni stannar så länge det känns okej. Så länge det känns bra. Så andas vi in, kommer upp hela vägen igen. Och andas ut, kommer upp igen till nedåtgående hund. Hittar tillbaka till jämvikt och balans. Spreta med fingrarna, starka starka ben, stark mage. Andas in. Och andas ut. Andas in, kommer fram med trebentund skulle vi till. Öppnar i höften. Grundar hälen. Lika mycket tyngd i båda händerna. Andas in så långt upp det går. Och andas ut. Nu kommer knät fram mellan händerna. Placerar så att vi har höfterna så parallella de kan bli. Så vi drar fram den högra höften. Och så hjälper vi den ner mot hälen. Tänker att vi försöker placera axlarna över höfterna. För att få hjälp av tyngdkraften på vägen ner. Vill vi och kan vi, om det inte gör ont i knät på något sätt, så kan vi flytta fram hälen. Och fortsätta att jobba ner med höger höft bakom vänster häl. Så här har vi kraft i båda benen. Vi har flexad fot på den främre benet. Vi har lyftit i bröstet. Och vi har kraften i magen för att inte översvanka. Den som vill kan falla framåt igen. Och försöka slappna av och sjunka ner över det främre benet. Andas. Och landa. Sen andas vi in, kommer upp härifrån, bara sätter oss. Och så viker vi in det bakre benet. Och försöker hitta 90 grader i det främre benet. Och det bakre benet. Lyfter upp bröstkorgen. Och så sitter vi och liksom vickar lite grann här. Det sitter ofta mycket spänningar runt höfterna. Och för mig är det här ett skönt sätt att försöka hitta, att flytta höften här. Är ett sätt att släppa på och jobba med de spänningarna. Så bara jobba
Det blir också en massage för den delen här under som ni sitter på. I 90-90. När ni känner er klara, bara fäller ni över till andra sidan. Hittar 90 grader i båda knäna. Och så gör vi samma sak här. Och känn om det är någon skillnad. Kommer kanske höften ner lättare på någon sida? Känns det stelare? Hur känns det? Kommer tillbaka och kommer över på alla fyra. Och så hittar vi igen den här kraften i händerna. Så de pressar ner, knäna pressar ner och fotryggarna pressar ner. Landar på alla fyra. Och verkligen känner att vi jobbar. Så andas vi in, kommer framåt med axlarna över händerna. Andas ut, trycker bak med händerna, håller emot med benen och fötterna. Och överdriv verkligen det här nu. Tryck så mycket ni bara orkar med ben och fötter. Håll emot så mycket ni bara orkar med händerna. Och så går vi bakåt och gör precis samma sak. Så vi jobbar både med och mot oss själva. Några väldigt aktiva rörelser. Och känn allt som behöver jobba nu. För det är ju inte bara armarna och benen. Vi måste ju jobba med axelpartiet, med magen. Med sätesmusklerna. Allt möjligt jobbar. Och en sista gång. Kommer ihop med tårna och sjunker ner i barnets position. Förlänger iväg händerna långt bort. Fortsätter lyfta magen av låren. Håller pannan flytande i luften. Samma sak med armbågarna. Så andas vi in, kommer upp och kliver fram med höger fot mellan händerna. Och andas ut och sänker ner den bakre höften. Andas in, hitta längd och kolla så att knät och hälen är på linje. Och andas ut, stanna kvar. Så andas vi in och sveper armarna upp. Och andas ut, grundar både knät och hälen och försöker dra höfterna lite mer parallella. Pressa verkligen ner den där främre hälen för att hitta stabiliteten och jobbet i sätesmusklerna på den sidan. Ni kan till och med ta med handen och dra ner höften. Jag visar det bättre på andra sidan sen. Hitta längden och lyftet. Och låt höfternas tyngd hjälpa er att komma djupare ner. Så vi pressar oss inte. Vi sjunker av oss själva. Andas in. Andas ut. Andas in, kommer upp. Och andas ut, vi byter sida. Tänkte jag vända på mig, men det var ju dumt. Så vi kommer fram här igen. Andas in, förlänger. Och andas ut och sänker ner hälen och knät på linje. Andas in, sveper armarna upp. Och andas ut här. Hjälper vi den vänstra höften ner. Kanske hjälper vi också den högra höften fram. Då kanske vi måste lyfta upp en liten aning. Och så håller vi hela bäckenet på plats. Låsen är starka. Vi fortsätter jobba ner med den vänstra höften. Pressa ner vänster häl i golvet. Låt tyngdkraften göra jobbet. Bara sjunker djupare ner. Andas in. Och andas ut, kommer ner. Okej.
kliver tillbaka, krokar i tårna. Och så kommer vi upp igen till nedåtgående hund. Ta några andetag här. Kanske vill vi vicka lite, kanske vill vi vandra lite. Vad ni än gör, så tänk att ni ska pressa ner era trampdynor, att ni ska lyfta upp era knäskålar, att ni drar in solar plexus. Och att ni tänker att ni försöker skapa längd både på framsidan och baksidan. Och försök undvika de vanligaste fällorna. Här är en av de vanligaste, att vi bara rundar hela ryggen för vi tänker att benen måste ner. Och då kan vi inte det med rund, rak rygg. I så fall så böjer vi knäna, skickar upp sittbenen och hittar den raka ryggen först. Andra av oss är superviga och kan hänga här istället. Det vill vi inte heller ha, utan vi vill ha längden och lyftet. Vi vill ha en balanserad kropp där musklerna jobbar, där vi inte hänger i våra leder. Så andas in, kommer ner med knäna. Och andas ut och kommer över på rygg. Kramar om våra knän. Och sjunker ner med hela ryggen mot mattan. Här jobbar vi med armarna nu, för vi vill dra in knäna mot bröstet. Men vi slappnar av i underkroppen. Så tänk att eran svanskota är tung och vill ner i mattan. Och vi har alldeles, alldeles, alldeles mjuka, långa ryggrader. Så kan vi vicka lite från sida till sida. Och så låter vi våra knän falla åt höger. Och vrider huvudet åt vänster. Låter båda skulderbladen få landa på mattan. Rättar till nacken. Och så försöker vi att slappna av överallt. Handen kanske vilar här, men då är den tung. Benen har ramlat av sin egen tyngd. Överkroppen sjunker ner i mattan. Huvudet likadant, det är också jättetungt. Här kan ni också ligga länge om ni vill. Den här är jätteskön. Eller så kommer ni över till andra sidan. Landa gärna i mitten först. Låt knäna falla. Och vrid över åt det hållet. Så foten släpper, handen släpper. Överkroppen slappnar av. Och känn om det är skillnad på de olika sidorna. För mig är det ganska stor skillnad. Här är ett mellanrum mellan knäna som inte är på andra sidan. För att jag helt enkelt inte kommer ner med knät här. Men då vet jag att jag har någonting att jobba på. Ni kommer tillbaka till mitten igen. Så ska ni få göra världens bästa och skönaste övning. För att slappna av. Och för att få blodet att rusa bort från benen. Viparita Karani. Vi gör ett nytt försök med Viparita Karani. Eftersom jag lyckades vrida bort kameran alldeles nyss. Nu ska jag försöka vara noga med att inte göra det. Här ska vi vara. Vi ska lirka in rumpan så nära väggen det går. Komma upp med fötterna
tänker att vi liksom trycker upp hälarna så att benen kommer nära väggen. Rumpan är som sagt nära. Det kan vara skönt att ha en kudde under om man inte kan komma ner med ryggslutet. Kan man inte det, har man inte problem med det, så är det bara att ligga helt utan. Man kan också vika upp mattan eller ta en filt eller någonting under. Rätta till axlarna. Armarna kan komma utåt. De kan komma som kaktusarmar. De kan komma neråt. Lite beroende på vad ni vill åstadkomma med överkroppen. Kaktusarmar stretchar ganska mycket i framsida axel och bröstkorg och biceps. Armarna rakt ut åt sidan blir lite mindre av den stretchen, men ändå lite grann. Och kommer armarna neråt blir det inte så mycket av det. Då blir det mer avslappnat. Och här kan ni ligga lite hur länge ni vill egentligen. Jag somnar här ibland. Om dagen har varit alldeles för jobbig kan jag bara gå undan och lägga mig i hallen typ där ingen är och springer. Och så vaknar jag till efter en kvart när någon hoppar på mig eller när jag inte har något blod kvar i benen. Och på något sätt så känns livet lite lättare då. Så här kan man ligga i 5 minuter, i 10, i 15. Och tänka att man tömmer sina ben på gammalt blod. Låter det syresätta sig i hjärtat. Låter huvudet få lite nya flöden. Byter perspektiv lite grann. Men framförallt så på kort sikt, det man kanske märker av mest, är att man inte blir lika pirrig i benen som man var innan. Så vill ni stanna här nu, så lämnar jag er där. Annars så kan ni bara sätta er upp efter ungefär 5 minuter och känna hur det känns. I kroppen, i huvudet, sinnet och i känslorna. Eller så ligger ni kvar här tills ni tröttnar och går och borstar tänderna direkt. Helt upp till er. Jag ska försöka se till att ni får en film som sitter ihop. Så får vi se hur det går. Godnatt och sov gott. Namaste.